Nils Johansson formar i VUF. Jag må gratulera till son och Rein Johansson som blir färgmästare vi har 1,5. Ja, men tack ska du ha. Tack ska du ha. Det är under och väl. Och han har arbetat hårt för det. Och jag vill säga att det var väl förtjänt Beja och idé och Joar. För det. Ja, är den sittlöjen blandad känsla du ständer vi nu i höllene? Ja, alltså jag vinnare och nekva täpar. Men det har varit väl bättre idé så man kan inte sätta fingrarna för förmästare. Det är alltid. Så tar nu sån skulle bli färgmästare så där vi man är. Det vill säga ja. Och Jonunda bättre väl. Och gå så för att det VF har gjort en insats för att få till Västmanland kommande år. Nej, det är upp till vänjaren. Det är för Papian som inte blandar sig på. Det är Rein som bestämmer hver han för. Och hvis vänjaren här norr vill ha norr och Rein vill norr så hoppas jag kommer norr. Och så bedrar vi i havn så stolar vi utan i tog. Nu vet jag att det var fullt av höjrsmärsen just och Berg Silver och Gotland. Jag tackar för pratet och gratulerar till Berg med Silver och Gotland. Tack ska du ha och fler i börsen.